Jag bor ganska fint på en hästgård. I korta drag så ser det väl ut som väldigt mycket hästar i mitt liv och travsport. Sen så har jag ju en ettåring som bossar runt med mig en hel del. Och så min sambo Simon då, som just nu hinner vi inte se så ofta när jag har ett hektiskt tävlingsschema. Men ja, det är väl så vardagen ser ut. Näringsliv är väl för mig i alla fall att ha närhet till både min familj och jag är nära till mitt jobb som är här på gården. Till träningsanläggning och har även en egen fin sandbana som jag kör på här. Närhet till staden som är bara 3 kilometer härifrån ungefär. Det är att ha närhet till mycket helt enkelt. Ska vi inte dra, så ska vi hålla så. Ja. Tack.